On the west coast of Sweden, there's a small little river that truly stands out in a year of decreasing salmon runs all over Scandinavia. This little river truly goes against the current, Öresundsälven. And by the end of this video, you will understand why. But before then, I'll fish with one of the landowners, Per Nyqvist, who will share some tips and tricks of the river. Fan vad gött det är att vi äntligen får till det här. Ja, jättekul. Förhållandena är ju där också, så det blir spännande. Ja, och det är, älven är lite låg idag. Mm. Så hur tänker du kring fisket då? Nu tänker du setup och såna här grejer? Ja, nej men vi är över 5 kubik. Vi har på drygt 6 kubik. Ja. Så ja, vi fiskar lite funkande spets. Ja. Och jag gillar att ha lite tyngd i flugan då. Ja. Komma ner då, så att de börjar att fiska verkligen en gång. Ja. Så det är väl det vi kör. Vi har sol på älven, ljusa flugor. Mm. Jag kör en banan. Ja. Som start då. Ja. If you want, check out the timeline and the chapters that interest you. Either it's the fishing tips or to truly understand what makes this river go against the current. Fura börjar se riktigt fin ut här nu då, så vi ska gå ner här och börja fiska inloppet på fura som är, ja, det är väl kanske det hetaste området nu då. Ju lägre vatten, ju hetare blir egentligen inloppet här då, men nu är det så att man nästan kan börja fiska hela poolen då. Så det ser vi fram emot här nu. Som sagt, inloppet på fura är ju alltid hett då, men nu är den ju ganska så fin, hela inloppsströmmen här. Det ligger ju gott om sten här ute, så det kan bita lite varstans. Till och med på väldigt kort lina och även rak lina här, så kan fisken ta, så det kan vara lite lurigt att kroka upp dem här ibland, men vi får se vad vi kan få till här då. Kan väl säga det också om fura, att det är väl kanske en av de polerna som det tas mest fisk på, i vart fall på A-sträckan då. Den är ju ganska så allround. På väldigt lågt vatten så är ju inloppsströmmen väldigt fin såklart. Det är väl egentligen enda partiet som fiskar bra i poolen då på lågt vatten. Sen ju högre vatten det blir, desto bättre blir ju egentligen nacken då. Som är fin helt upp till ja, 20-30 kubik egentligen då. Och på 12 kubik där någonstans så fiskar ju, då fiskar hela poolen bra. Nere i svängen här är ju jättefint då, och ja, nacken också givetvis då. Så att ganska komplett pool. Det är ju spännande även tidigt på året när de första blanklaxarna kommer i maj där. När vi förhoppningsvis har lite vatten också då, så är ju nacken döhet. Det är nästan räknat med att all fisk som går då från ner genom älven här från döen och så stannar på nacken. Så det är ju ett ställe som är väldigt intressant. We decide to continue up the river and to visit another of the popular pools. Ja, då har vi kommit fram till Livesand. Jajamän, det här är en pool som är populär. Här hittar du ofta fiskare, höll jag på sig, men det är en av de poolerna som fiskas mest här uppe, samtidigt som kanske fura och så här, det är väl de två som är mest populära antagligen på sträckan. Men man förstår ju när man tittar på den, fiskar, ja. Hela poolen fiskar ju. Ja. Det drar ju vatten överallt liksom. Ja. Det är en sån drömlaxpool, det är nästan som att vara i Norge liksom. Den har det mesta. Jag tycker ju nacken är väldigt fin alltså. Mm, det här nere? Ja. Jag pratar om där ja. Ja, precis. På högt vatten kan det bita överallt. Mm. Och på lite lägre så har de en tendens att gå på andra sidan. Djuprarna går ju på andra sidan då. Där borta längs kanten där. Ja, precis. Där är det ju väldigt hett då. Framförallt på kvällen. Mm. Ja, man brukar ju se fisk hoppa lite där. Sätta på typ en sunroy eller något och fiska med helflyt in på nacken här. Det är ju
Det tycker jag är kul. Mm. Det är riktigt. Det finns ju ett inlopp där. Vi ser, vi har ju en fiskare där borta. Ja. Hur gör du när du fiskar inloppet? När du börjar fiska poolen, tänker jag så här. Ja. Ja, men det är lite samma. Jag gillar att fiska liksom... man har ju ofta som liksom två strandkanter. Att många glömmer att fiska den, liksom sin egen sida först då. Mm. Liksom en del de brötar ner och så börjar de med långa kast. Men jag gillar att fiska av. Bara kort framför dig. Fiska av meter för meter. Och så... Det är som han som går där nu och fiskar. Han hade ju sett fisk upp i inloppet. Där kan, och framförallt när fisken går och rör sig, så kan det stå fisk lite varstans där uppe. Alltså. Så den är värd att fiska, absolut. Se till att köra de här korta kasten på insidan, inrännan så att säga, innan man förlänger kasten mot ytterbottre kant. Det är egentligen det du säger. Ja, sen är den väldigt... Alltså, ni ser ju, det är ju ruggigt hett nu liksom, på bortsidan här under träden. Det är ju fint. Mm. Och det är inte bara inloppet, utan man fiskar hela poolen nu. Så det är ju fint mittpartiet här också. Ja, trots det är mycket fisk då. Ja, vi ska ju nämna det liksom, att man kanske inte ser det nu, men det står ju storsenan över hela poolen här liksom. Men det blir ju en sån norsk pool, att man börjar överst och sen så fiskar man hela poolen. Kanske inte om det är väldigt lågt vatten då blir ju mellanpartiet väldigt slakt då. Då är det ju inloppet man fokuserar på. Men nu så kan du fiska hela poolen och... Framförallt på ännu högre vatten så blir det ju ännu finare drag i poolen. Då, så att, Är det något specifikt du tänker på just nu när det går så, liksom, typ, vi har ju 6 kubik nu. Något speciellt du tänker på när du börjar, när du kommer till Livesan, okej, nu går det 6 kubik. Hur, är det något, så här, något som du brukar tänka på när du kommer hit och fiskar på? På just 6 kubik? Ja. Det är ju nästan mellanvatten 6 kubik i Örekil. För det är så lågvatten, då är det ju nästan som de sista åren, då är det så här 2-3 kubik. Ja. Så vi är ju nöjda när det var 6 kubik nu, så jag är ganska nöjd. Och... På nacken så är det, om vi ser nacken ner där, då är det liksom från mitten och över till andra sidan som är det hetaste. Mm. På högre vatten kan de ju ta helt inne vid land. Ja, och då pratar vi denna sidan här. Ja, precis, på flomman då. Ja, absolut. Men nu är det liksom mittpartiet och andra sidan som är hett. Där kan du ju ta fisk lite varstans på nacken där. Och framförallt ovanför nacken också, typ träet som ligger i, hänger ut där är ju... Jag har fått några fina fiskar om åren, men det är som sagt, Livesan, det är en stor pool. Håller alltid fisk, det är liksom en holding pool, här står det fisk och väntar. Ja. Så det kan bita lite varstans, absolut. Vad upplever du, Loris? Har du haft något favoritställe i Livesan? Nej, men jag tycker du täcker det på ett väldigt bra sätt. Jag upplever precis på samma sätt liksom, att när det går lägre vatten så tycker man att fisken drar sig längs kanterna och man ser dem ofta stå och hoppa längst under träna, längs med kanten, och så tar de sig upp mot nacken där uppe sen då. Och sen, precis som du säger, liksom, jag har ju varit här när det gått stor älv. Och då har man varit så förvånad över hur nära land de kan stå. Det är nästan som man tror att de står nästan på land när det går högt vatten. Men det är tillbaka det här med att det är strömle. Mm. Fisken är lata, de har inte slösat energi i onödan. Nej, egentligen ju mer vatten, ju kortare kast kan man säga. De står ju helt uppe på men det som är land nu då egentligen. Mm. Så att det, och sen, det är en bra regel att tänka på. Ja, men ska vi testa lite eller? Ja, vi kör en repa. Det kör vi. Absolut. Ja. We fished Livesan without any takes and then decided to move up to the upper limit pool that starts just below the waterfall. Ja, nu har vi kommit upp till högsta poolen här helt enkelt. Hägga. Yes. Och den är ju ganska känd egentligen, den är spektakulär också. Hur tänker du när du brukar komma upp och vi har en sån här vattenföring på 6 kubik? Hur brukar du fiska och vad tänker du? Ja, men hägga är faktiskt en av mina favoriter. Jag gillar hägga. Det är en snabb pool. Ofta väldigt bra när fiskar rör på sig. Så som vi har nu, lite stigande älv och vi har hört att det är ny fisk på älven. Då är ju hägga superhet alltså. Och det är ju som du säger, det är ju den poolen där fisket börjar. Det är den poolen närmast fallet. Ja, jag undrar om man kan se fallet här, men fallet är precis... Det är ju, gränsen går ju vid det träet här kan man säga, och sen är det ju... vad heter det? Poolen innanför fallet som är förbjudet fiske helt enkelt. Precis. Så det är ju naturligt stopp där. Om inte annat så hör vi ju fallet, det är ganska mäktigt. Det är ju som sagt 6 kubik och det börjar bli... jag tycker hägga är ganska bra på 6 kubik uppåt. Den är fin på 10-12 kubik och likaså svartrännan tål ju ännu mer vatten, så att... Nej, vi kommer ha en spännande akt här tror jag, och
Det som är med hägga tycker jag, det är ju en sån pool att är det fisk där så biter den ofta. Det är ju, medan många av de andra poolerna, där står ju mycket fisk i livesand och fura och sådär, men det är inte alltid den tar. Men i hägga så är det en sån, ser man fisk här eller man vet att det rör sig fisk, då är det extra spännande här. Och inte bara det, utan även att det snabbare vattnet så brukar ju fisken bita ganska rejält, att man faktiskt får upp fisken också, så att det är mycket kul med denna poolen. Hur tänker du, typ om vi tittar då, den här vattenföringen på 6 kubik då, som inte är det är ju en ganska vanlig vattenföring, det kan vara ganska vanlig, det är tomt att det går 6 kubik, eller runt 6 kubik i alla fall i Öresund. Hur tänker du på, hur fiskar du den här då när den går 6 kubik? Hur tänker du? Nej, men jag tänker så, nästan som med all fiske, att man ska vara lite försiktig i fisken, kanske stå nära oss in till berget här. Så man inte vadar och stör för mycket i poolen, utan fiskar lite indianfiske. Och jag gillar att börja med väldigt kort lina ute då. Så man fiskar av framför fötterna på sig och så förlänger jag. Men då, då ställer du gärna där nere, eller hur? Precis, börja här överst då. Precis. Och så fiskar du insidan här då liksom. För folk tänker ju inte som du säger, liksom, här är precis vid bergskanten kan stå i fisk gärna. Ja, precis. För de har ju lite strömlar där. Här har de strömle och fisken är ju lat, som alla vet, den ska stå här länge i älven, så den vill inte slösa på krafterna. Mm. Så strömkanterna och även de här blanka partierna ner mot nacken här är ju superhett då. Det vi ser där borta, ja. Precis, så där gärna då kanske försöka hålla flugan lite i det partiet då, så att man kanske gör en männing eller håller upp. Linan lite grann då, så att flugan hänger lite. Jag tänker folk som kanske inte är vana eller inte så vana med fiske, det är att man fiskar ju av det här lilla strömlet här då, med kort lina och inte plaska för mycket, utan smyger upp där vid hörnet, lägger ut korta linan och fiskar av det här. Och sen när man har fiskat av det så lägger man lite längre kast då, men som du säger då, försöka ha flugan i det här blankvattnet då. Då får man ju lyfta linan ovanför strömmen. Precis som du säger, det är helt rätt. Och ofta så kan den ju ta fisken precis i kanten, liksom i strömkanten. Och då gäller det att vara lite extra beredd och hålla hårt i grejerna. För att här kan det bära av då. Ja. Framförallt om det är större fisk så vill man helst inte släppa ner den i svarta rännan och det. Så att kör på lite extra broms i de här snabba polerna och vara beredd på en härlig fight då. Så det är väl lite tips om hägga, och som sagt, den är... lätt en favorit för mig. Mm. Framförallt nu då när vi har fisk som går i älven, då är det hägga och svartränna, den är jättespännande. Jag tänker bara för folk som inte vet då, så detta är hägga som ni ser då, och sen nedanför börjar svartränna. Så om då en fisk, om ni suger på en fisk här, försök att hålla den borta ifrån forsen då, för det blir väldigt svårt att kunna hämta hem en sådan fisk, utan försök hålla den i den här poolen då. Och så kanske man kan landa bakom berget eller... Ja, hur brukar du landa fisken förresten när du gör här? Ja, men det är ju en liten vik. Om det är större fisk så är det ju en liten vik nedanför berget här. Ja, där man kan där. Försöka få in dem. Ja. Sen ska ju sägas att hägge är ju en ruggigt bra pool på grills. Mm. Alltså mindre laxar, och de är ju lite lättare att landa. Då kan man ju liksom, de kan man ju vincha hem ganska så enkelt även på berget här. Och tailar då. Så att det brukar allt lösa sig. Bara man tar det lugnt och inte stissar upp sig så brukar det allt reda sig. Det tycker jag allt är ganska... Ska vi prova att fiska lite? Ja, man vill bli sugen. Ja, det är dags. Jag tycker vi hoppar i älven. Ja, då kör vi på. Vi ser vad som händer. Linan ovanför strömmen där, för att hålla sakta ner den lite. Nej, det går att fiska ganska fint alltså. Det är bra fart och det känns som att vi är nära något ändå. Det är helt fel. Du, vilken härlig dag. Tusen tack. Tack själv. Ja, vad gott vi har haft det liksom. Ja.
Vi gick upp här på A-sträckan och vi fiskade på Livesand och vi fiskade hägga. Och så fick vi en massa heta tips från dig också. Då. Ja, absolut, jag har pratat en hel del. Ja. Det har varit en fin dag, det har varit givande. Absolut. Verkligen. Du, jag känner ju dig men tittarna känner ju inte dig. Jag tänkte, ska du nämna lite grann om dig själv? Ja, men det får jag göra. Vi köpte ju gården här uppe i Bråland 2017. Mm. Och där bor jag nu då med min sambo, Fina. Ja. Och så har vi två barn. Ja. Joar som är 1,5 och Ronja som är 4. Ja. Så vi springer runt där uppe. Och hur gammal är och du är? Jag är 36, jag är född 87. Ja. Och Fina. Ja, Fina. Hon är det är född. Fint namn. Och ni har varit tillsammans för länge då? Det är också en rolig historia. Vi träffades på Svalbard för väldigt många år sedan. Jag är ju sjöman i grunden då, så sjökapten. Det får vi ta någon annan gång, tänker jag. Men vi har lite att plocka i, hör jag. Det gör det. Så det är många år sedan Fina träffades där uppe bland isbjörnarna och isen. Mm. Och sen så har vi hängt ihop. Mm. Och vi har hängt ihop. Som sagt här då, sen 2017 på Bråland. Ja, innan dess bodde vi i Göteborg. Ja. Så det är lite kontraster, men vi trivs här uppe. Jag tänker för de som inte vet, Bråland är... Vi sitter på Fura just nu. Ni har sett det i mina tidigare YouTube-studier, men det är en av de populära poolerna här i Örekilsälven. Och sen av de poolerna man tar mycket fisk i. Men precis ovanför Fura så finns Brålands gård som du har köpt och som du äger. Precis. Och där har det hänt en... Alltså jag har ju fiskat där 15 år nu och jag har sett att det har hänt en hel del. Jag menar, du har ju fått till en camping nu, en naturcamping. Absolut, det börjar att ta sig sakta men säkert. Vi har uppnått, försökt göra någonting varje år då, och nu börjar det väl bli ordning på camping kanske. Men en naturcamping då med ganska enkla faciliteter. Men där är ju det man behöver, dusch och toaletter och... Ja, som sagt då, för husbilar och husvagn och en del tältar också som kommer då. Så att, Ja, jag har ju sett det ibland på sig. Det kan vara riktigt, jag är ju rätt fullt på sommaren har du faktiskt, har du sett. Ja, sommaren är ju, då är det mycket sommarturister och det är en del laxfiskare också givetvis. Framförallt i år då, när vi har haft vatten hela sommaren så har det varit ganska många som har legat där och fiskat också då. Så att, ja, vi ska ju komma in på det, för du har ju liksom, du har ju en camping har du, men du har ju också de här... Du har ju två jättefina lägenheter. Ja, men de är populära. Ja. Det är ju fiskarna, framförallt den här årstiden nu. Helgerna här framöver är jättepoppis. Och det är magiskt att gå ner. För man går ju, alltså det tar ju bara... Det tar inte ens 5 minuter att gå ner här, tror jag. Så det är ju verkligen, det är bara några 100 meter bort här. Kunna slagga över där och så gå ner här och fiska lite, hur mysigt som helst. Och sen så har du liksom, det blir lite, jag skulle ju haft en lägenhet men det blir hamnade i en av, du har ju också en liten stuga. Ja. Det är inte bara rinnande vatten. Och jag ska säga det att det har varit en otroligt positiv överraskning faktiskt sova i den här stugan. Det har varit hur mysigt som helst faktiskt. Kul att höra, den är ju ganska enkel men för fiskarna så är det ju ganska, men det brukar funka liksom. Det är ju det. Okej, stugan är enkel men den är väldigt ren och det är varmt och det är kosigt. Så det här är verkligen en mysig stuga. Så det har den lyckats med fantastiskt bra. Men det är kul att höra. Och som sagt, lägenheterna det är ju kanske ett snäpp upp då såklart. Men det är lite vad man behöver. Och vi försökte få det lite fiskelodge då med spöställ och sådär så att man... Ja, kan han ha grejerna... Ja. Du är ju också där med fiske. Du har ju ett fiskeintresse själv, ja? Jo, det har väl lite med att göra med att vi kanske köpte gården också. Då, att det följde med fiskerätt och så. Jag har ju varit här i många år. Och det började ju här på Fura, för det är ju säkert 25 år sedan nu. Första gången jag blev hitskjutsad av föräldrarna då, och låg och tältade här. Och sprang runt och fiskade på de här kända poolerna. Så att det... Och innan det fanns en trappa. Vi har med det footage i filmningen här när vi börjar filmen. Men den trappan den fanns ju inte. Vi vet inte när den kom till. För 15-20 år sedan, vi vet inte. Men det var en jäkla skillnad att gå ner på den slänten. Det var lera och regn. Och det var ju liksom... Framförallt upp. Man skulle ha lax på ryggen och orka med det. Det var inte helt lätt. Det var lotto att komma upp ibland faktiskt. Ja. Nej, men det är ett lyft. Så att det händer ju grejer kring älven. Det är kul liksom att utvecklas. Och det... Absolut. Ja. Älven och gården. Jättestora positiva förändringar. Ja. Men du, jag tänker så här. Vi har ju sett att det kommit mycket med normen. Ja. I år. En grej är ju att det har kommit ut på Älvguiden när jag köper korten där. Men vi vet ju också till exempel att det har gått väldigt bra för Örekil. Ja, men det har varit en bra säsong och först och främst det var det en väldigt bra start i maj. Det hade bra majlaxfiske här och sen kom ju värmen lite grann och det stannade av.
Men sen har vi haft en unik sommar. Det är ju, jag menar, gillar man laxfiske så är den här sommaren varit perfekt på västkusten. Med det, den nederbörden vi har haft och fin vattenföring. Egentligen optimal vattenföring mer eller mindre. Det började efter midsommar någon gång kanske, de här regnen. Och det spelar ju såklart roll att det har varit ett bra fiske. Men det finns ju ställen, om man ser Norge och sådär, där det är bra vattenföring men inte kommit så mycket fisk. Men här har det fyllt på med fisk hela säsongen. Det är ju lite, vi måste nämna det faktiskt, för att det är lite unikt med Örekil och lite otroligt positivt. Det är ju det att vi hade några extremår här 2018-2019. Det var mycket värme, torka, och där vi ser egentligen liksom, jag tänker hela västkusten från Sverige och hela vägen upp till Norge, de har haft sämre år helt enkelt. Och det varit dåligt fiske, mycket dåligt fiske i några älvar. Och så har vi Örekilsälven, det går bara gott spikrakt uppåt. Det är konstigt, det är lite svårt att förklara. Man får väl kanske hoppas då att någonstans att vi har haft en ganska sund förvaltning. Vi har försökt att spara de här stora honlaxarna med catch and release på dem då sedan rätt många år tillbaka. Och jobbat ganska aktivt ändå i fiskevårdsområdet med biotopvård. Och det stora nu då som har hänt egentligen, det var väl ett drygt år sedan som vi tillsammans med myndigheterna givetvis då liksom, och alla som är kring älven har lyckats att få köpt upp kraftstationen här uppe som egentligen har varit ett gissel i många år, både för laxen och ålen eller egentligen hela dalgången då. Så att det är ju, kommer ju bli en, det är svårt att se hur bra det kan bli, alltså det kommer nog göra en otrolig skillnad. Du pratade någonting om att när man väl fick till det här med kraftstationen, att den försvinner, man gjorde den här ombyggnationen av kraftverket och skaffa en mer naturlig damm då, och de skulle få tillgång till de här områdena. Du pratade om dubblering av uppväxtområden. Ja, men det blir det. Man har ju kollat lite på det då. Det är väl länsstyrelsen har räknat att utan några ytterligare åtgärder då, liksom, vi får en fri fiskväg upp förbi sjön och fisken kommer upp där, då dubblerar man lek- och uppväxtområdena för fisken. Och sen är det ju redan ett jobb igång där uppe med att man ska öppna upp mer områden, så att det kan bli jättebra. Det tror jag kommer bli väldigt, väldigt bra på lite sikt. Och det tar ju några år innan det etableras sig där. Och det är klart, innan det är en ny damm och ny trappa, det tar några år. Men vi har ju smugit igång och flyttat upp fisk till de övre delarna. Och det kommer vi nog få gott av om några år redan här. Och det verkar ju som nu att vi har fått ordning på regleringen också. Det har ju varit lite problem, det märkte vi ju tidigare i år här. Bara för några veckor sedan egentligen. Ja, jag var ju här då liksom där. Vi har haft ett extremår, det har ju hela Skandinavien. Vi har haft just med regn och otroliga vattenmängder. Som är ovanligt egentligen då. Även för älven, vi har bra vattenföring. Ja. För vi har haft år där vi inte haft något vatten nästan alls i älven då. Så är det. Och plötsligt så har vi massa vatten. Och så, jag kommer ihåg det gick 26, jag var här en dag där. Det gick 26 kubik på A, vilket är mycket vatten för A. Och så sänkte man bara på en timme ner till 6 kubik då. Nästan 400% förändring då. Och det var ju inte sunt. Men, ni har ju fått till den. Det har blivit något positivt då. Ja, alltså det var ju inte bra det som hände givetvis. Det var ju väldigt mycket fisk. Framförallt små öringyngel och laxyngel då som strök med givetvis. Så det är ju katastrof egentligen, det får inte hända. Men vi fick ju dokumenterat mycket av det och faktiskt fått det vidare till myndigheterna då, som faktiskt har svarat på ett väldigt bra sätt, vilket vi är tacksamma för. Och haft ett allvarligt samtal då med hur den här ska köras, kraftstationen, fram tills att det blir en ny damm. Och det verkar ju verkligen som att det har gett resultat. Sedan dess så ser vi att nu sänks och höjs älven väldigt försiktigt etappvis med någon kubik upp och ner istället för sådana dramatiska sänkningar och höjningar, och det kommer göra gott. Och lika så har vi fått till nu att vatten går inte via turbinerna, så att nu är det framförallt ålen den här årstiden som ska vandra ut, men att den slipper gå via turbinerna som den har gjort tidigare och komma ut i sådana här bitar då. Så det känns ju bra i hjärtat att vi har fått till det, och inte minst då till våren när smolten ska ut förbi kraftstationen, att de slipper gå via turbinen, och även vuxna laxbeser och det här då som vi pratar om. Som du säger, förlåt, liksom, men
Ålen och smolten absolut, men också de här stora laxarna som klarar liksom tar av en lek och är fler lekare då. Den genetiken är så otroligt viktig för en älv, och så kan man bespara dem eller skydda dem och att inte köra turbinerna är ju fantastiskt. Och jag, som du säger liksom, den dialogen ni har haft, vi ser ju förändringen redan nu. Liksom. Det, det har blivit jättebra. Det är det som är positivt för ofta när man jobbar med myndigheter och så finns det ju en inbyggd tröghet i det där systemet. Men nu har det faktiskt varit väldigt bra respons och det har liksom gått momentant. Och det är ju det man önskar liksom. För vi har jobbat så hårt för att bygga upp det här beståndet liksom. Och det har varit så ledsamt att se det raseras liksom, när vi vet att framtiden ser så positiv ut. Och då gäller det liksom att förvalta det tills den nya dammen är på plats och tills vi har liksom fått igenom de här åtgärderna då. Så att, och det känns väldigt hoppfullt. Jag tror att vi, som det känns nu i vart fall, att vi kommer att klara det fram tills den nya dammen är på plats med det här samarbetet vi har. Och det, du nämner det också, det här med de här stora, som du sa Lodis, det här med den här stora laxen. Det tror jag kan bli jättespännande, för vi ser i år att vi har ju, det är väldigt mycket mellanlax, väldigt mycket honlax mellan de här 75 upp till 90-95 centimeter. Jag tycker det är viktigt att vi poängterar det, för att alla andra älvar har väldigt lite mellanlax. Det känns ju så, och det, det är ju positivt, och det är ju lite speciellt. Örekil är ju en stor laxälv, även om älven är liten så är det en genuin laxstam. Det har liksom aldrig varit några utsättningar och sånt. Och det är en stor eller hög medelvikt. Vi ligger nog runt 5 kilo. Trots att vi har en hel del grills. Trots att vi är sent i säsongen. Och det man bara kan spekulera i nu då, det är ju, det här blir väldigt spekulativt. Men ett sånt här år med så mycket mellanlax, så kan man fundera på vad som händer nästa år. Om de här får leka och klara sig och en del går ut och kommer tillbaka som flergångslekare nästa år, då blir det ett storlaxår. Men det vet man ju inte. Men det är bara som man tänker själv lite grann hur det kan bli. Jag tar bara idag till exempel. Vi hade en kille här nu som var Liam. Ny laxfiskare, ung kille här. Började lära sig kasta fluga i mars, april sa han. Och dra på en sån otroligt vacker hona, en 85 centimeter. Så blank den kan vara på hösten. Så här. Och, det är helt otroligt. Det här går liksom, kommer upp mellanlax 85 cm och det är, vad är det, den 28 augusti. Nej, det är häftigt. Det går att fiska, så det kommer nu fisk. Vi fick ju lösa fisk bara här om dagen liksom, så att man tänker att det skulle ta slut liksom. Nu har vi haft optimalt vatten i många veckor. Tänker att nu borde det lugna ner sig, men det kommer nu fisk och nu är ju faktiskt älven på väg upp igen efter det regnet vad det går, så att jag tror att vi får en fin höst här. Ja, det så länge det inte händer något med sjukdom. Det ska vi poängtera också. Det är 27 augusti är det. Men vi har en månad till att fiska. I Norge stänger de om några dagar. Ja. Och här är det öppet en månad till. Ja, men det är lite fräckt faktiskt. Och det är ju inte bara det. Alltså, september man tänker att det är mycket färgad fisk och sådär. Men Örekil är lite speciell med det. Alltså, du har chans att få lösad blank fisk alltså sista dagarna i september. Det är ganska fräckt, och det är inte bara grills, utan det kommer ofta ett stort steg med både honlax och hanlax de här sista veckorna. Så att det är lite unikt, och det är ju faktiskt fräckt alltså, att kunna gå i september och få lösad fisk. Så det är en härlig älv, och det är, även om man har fiskat på många olika ställen, man har varit i Norge och det ena och det andra stället, så är Örekil, jag tycker det är svårslaget just det här. Det är unikt som du säger, liksom, vi kanske inte varit tydligare, men vi fiskar på 6 kubik, så man fiskar med enhandsstång, enhandsspö heter det. Jag har varit hängt för mycket i Norge. Eller kan man hänga för mycket i Norge egentligen? Det är underbart att vara där. Enhandsspö heter det, va? Enhandsspö fiskar vi, ja. Kraftig enhandsspö, 10 fåglar, 7 och 8. Ja, men det ska vi faktiskt nämna lite grann. Det går 6-7 kubik och man fiskar, som du säger, 10-11 fotspön i klass 6-7-8 någonting. Flyt gärna någon sjunkspets om det inte går under 5 kubik då. Det är viktigt att kunna veta det. Precis, det är nya regler. Vi har ju fått en del nya regler, och det är ju, det är kanske lite svårt att få ut den informationen alltid då, men vi försöker väl så gott vi kan då med de här regelförändringarna vi har fått ut. Det är lite positivt, men man får ju försöka vänja sig att
Ja, jag tror det är steg i rätt riktning. Men jag tänkte bara om vi går tillbaka sen med folk som kommer hit då. Ja. För vi har ju, det som är lite unikt också, det är väldigt mycket som är unikt med Örekilsälven. Det ena är Örekilsälven, men såg jag inte av två älvar. Vi har en övre del som är själva Örekilsälven. Mm. Där det går en 6 kubik just nu. Mm. Som är, man kan kalla för medelvattenföring i stort sett. Alltså det är fisk, från, jag skulle vilja säga från 6 kubik uppåt är det fantastiskt bra fiske med enansång här. Optimalt tror jag personligen är 8-10 kubik, men alla har ju individuella preferenser. Så att när man tittar på, som vi har nu älveguiden, där ser man liksom vattenföringen på A-sträckan. Står det 6 kubik så är det superbra läge. Vi tänker bra för folk som inte fiskar här då. Ja, ja. Eller som inte känner till det. Mm. Och så går med enanstång, flytlinna och så någon sjunkspets där. Om inte det går under 5 kubik då. Mm. Är ganska optimal setup skulle jag vilja säga. För, ja, det är det. Ja. Absolut. Och det som är lite häftigt är ju att du går med lätt utrustning. Men du har chans att få stor fisk. Mm. Som sagt, snittvikt på 5 kilo. Det är inte ovanligt med fisk på 7, 8, kanske 9 kilo då. Mm. I denna lilla älven. Och det är också som jag tycker är kul, det är att du fiskar på mycket ståndplatser. Det är inte det här att du bara går och kastar och helt plötsligt sitter en fisk. Utan här får man vara med, tänka lite aktivt fiske. Ibland brukar jämföra det som att gå och fiska öring. Bara det att det är mycket större fiskar. Det är stora laxar som står här. Och det är det jag tycker är kul. Det är precisionsfiske. Du får vara aktiv och jobba med. Du får mända och du får sätta fart i flugan och sådär. Det är ganska... Ja. Ju mer aktiv det är, ju mer framgångsrik blir det, skulle jag nog vilja säga. Ja, jag tror också det. Är man öringfiskare och varit van att fiska små bäckar så har man fördel med att ha med sig den erfarenheten här uppe på A-sträckan. Och det är också intressant liksom, att vi har liksom, Örekilsälven är ju två sträckor. Absolut. Du har en A-sträcka här som är otroligt naturskön och det är liksom enansfiske, man får tänka lite öringfiske med efter lax på upp till 10 kilo, det är helt sjukt. Absolut. Och sen har vi B-sträckan, det går 6 kubik här, men på ner på B så har vi 17 kubik, det är en helt annan älv. Absolut. Och ändå fiskar du på, ändå är det samma älv är det, fast det är helt annan karaktär. Ja, det blir och det blir lite annorlunda där, man är mer nere i samhället, det är lite mer urban terräng då. Men samtidigt finns det ju några sträckor där nere som också är väldigt natursköna då. Alltså, där du, som sagt, kanske ska nämnas också, nu är det väl naturreservatet alldeles strax bildat här då, så det är ju verkligen skyddsvärd natur då. Och liksom de naturvärdena som är, det är ju liksom inte bara laxen, utan gillar man fåglar och det här allt runt omkring så får man ju det här också. Du, jag tänker på så här, om man folk som inte har varit här tidigare, vad är, jag menar, en grej är liksom, jag kommer lägga in i beskrivningen så här till Pers, både campingen och till de här fina lägenheterna och stugan då, så det kan ni hitta i beskrivningen. Men jag tänker på när man kommer hit som fiskare och kanske aldrig fiskar, är det någonting, vad har du för tips, vad ska man tänka på? Ja, nej, men det finns många bra tips. Och jag tänker mer så här generellt, för att liksom, annars vi kan ju hålla på hur länge sedan. Nej, men jag tycker så här, alltså, det finns några stora kända pooler. Där är det ofta folk som fiskar. Det är Fura, det är Livesand, det är de här klassiska poolerna. Jag tycker alltså... Och där har vi ett tips om hur ni ska fiska dem idag faktiskt. Ja, men det har vi gjort. Och det kanske är ganska självklart för många då. Liksom. Det är ganska enkelt och det är klassiska pooler, men... Det jag tycker är smart, det är kanske att söka sig till platser där det inte är så mycket folk och fiskar. A-sträckan är en jättelång sträcka och det är vissa pooler fiskas väldigt hårt. Medan andra pooler nästan inte fiskas alls. Så att här hittar man nästan allt i vatten som är ofiskat. Och vill man liksom röra på sig, då har man väldigt goda chanser att få fiska helt ostört. Och nu har vi gjort så att det är max 10 stycken dygnskort som säljs. Och med den här på A-sträckan, du har ju liksom, det är ju kanske så här, vad ska vi säga, 10-15 pooler du kan fiska då. Så jag menar, det är väldigt gott om plats, även om det skulle vara slutsålt, vilket det väldigt sällan är. Jag ser att på vardagar, det kanske också ska vara ett tips, att har man möjlighet att komma en vardag och fiska, då kan du gå själv. Alltså det kanske är någon årskortare, men alltså det är många dagar det inte säljs ett kort här. Och menar, nu när det är sådana här förhållanden, då känner jag nästan synd att folk inte får se Örekil. Jag har favorit om det kan gå 10, kanske 12 kubik. Då är det så fint här. Och det har du gjort så många veckor nu. Det är nästan lite ont i en att det inte är med folk som får uppleva det. För det är Örekil på 12 kubik på sommaren med blank fin fisk. Det är vi inte bortskämda med. Nej. Och gå på de här poolerna och fiska när det är liksom riktigt bra drag och det är...
Det är grönt och fint och det är blank fisk som visar sig i poolerna. Det är ju en dröm alltså. Mm. Jag tänkte så här, ska vi kolla på din setup lite snabbt där bara så att folk får en film. Vi har pratat om det, men vi kan bara se. Bra idé. Ja. De som är ju där nästan spöna. Ja. Det är roligt att du och jag har faktiskt lite krona spön. Det är helt otroligt. Ja. Det är en slump. Nu är det en slump, men det är kanske inte bara en slump. Det är ju bra grejer vi fiskar med. Ja. Nu, detta är ett CND-spö då, som 10 fot, klass 8. Ja. Och så har jag en gammal Danielsson-rulle då, som har hängt med i många år. Ja. Men det är schysst att ha en rulle med en bra broms då, som man kan lita på. Mm. Nu har det ju varit sol idag, ganska ljust väder och älven börjar klarna upp lite, så jag har satt på en sån klassisk banan. Mm. Det är ju mer klassiskt än så blir det väl inte liksom. Halvbrun älv och sol. Det funkar rätt bra. Så nu, som sagt, vi har ju tjatat lite om det idag då, men vi är över 5 kubik, så du har lov att fiska med lite sjunkande lina. Mm. Så jag satt på en liten sjunkande spets för att få ner flugan lite grann. Men kanske det som är viktigare än vad man har för spets, det är nog att du har viktig flugan då. Mm. Så att den kommer ner. Ja, precis. För det vi snackar om här, det är att du fiskar på ståndplatser och du lägger nästan flugan där fisken står många gånger. Mm. Kanske någon meter uppströms eller sådär. Och då måste flugan komma ner så den börjar fiska med en gång. Mm. Du kan inte fiska med en lätt fluga som ligger kanske till och med och driver uppe på ytan. Då får man inte så mycket fisk helt enkelt. Mm. Så det tycker jag är viktigt, att det är ett litet plupp där och komma ner och någon decimeter och börja liksom fiska med en gång. Det tror jag, och det har många fattat nu också, att det är en bra grej då, att ha lite tyngd i flugan. Mm. Kul. Jag tänker på en, okay, nu, idag har det varit ljust nu, solen går ner lite grann, men om det inte är ljust då, har du någon annan fluga som du skulle... Vi kan ju göra det enkelt då, alltså så här, om man säger om vi ska fiska in i kvällen här och då kanske gå ner på nacken på Fura som är en sån fin kvällsplats då, om det går fisk, då stannar ju gärna fisken här och som den kommer ner från dön och går hela stryket upp här, då är det väldigt naturligt för den att stoppa på nacken här. Och jag brukar vilja sätta på fiska helflyt då, och sen sunray som går i ytan för att få lite silhuett då. Så gärna stora svarta hårvingar på kvällen då, sista timmen där med ljus. Fiska nackarna gärna på fisk som går då, som rör sig. Annars är det mörkt eller lite så här ruggigt mörkt väder ute, lite mörkare flugor, typ patakorv och sådana här varianter funkar. Fisken är inte sådär, man ska vara ärlig, det är inte så jättekräsen, utan är man på rätt plats och sådär så brukar det kunna smälla på. Ja, och så som du säger, liksom, vi nämnde Liam är helt ny laxfiskare som tog en kanonfin lax idag. Otrolig grann hona, alltså på 85 cm. Det var jättekul att få vara där faktiskt och se han ta sin första lax. Han var ju otroligt glad. Men sen har vi också liksom, vi har en vän till oss, Andreas, som var här och som gör det här med att fiska på de här ställena där folk inte fiskar i vanliga fall. Han hade ju fantastiskt fiske här om dagen. Ja, absolut. Tog några stycken. Och det tillbaka till det du sa, liksom. Testa de andra ställena att fiska på. Det är som inte går så mycket folk. Det är nog utdelning. Något du själv borde ha gjort kanske. Nej, men det är rörligt fiske generellt, alltså, och flytta sig. Och det ser man en del nya. De har en tendens att kanske stå lite fast då, vissa pooler. Och det blir ett så effektivt fiske alltså, och det blir roligare både för den egna fisken och även för alla andra älven om man har lite den här kutymen att man börjar över sig poolen och så rör sig lite grann neråt då, så att man inte fryser fast på de här klassiska ställena. Det är en poäng som man kanske kan förmedla också, för det väldigt bra. Det blir bra för alla i älven då, om man tänker så. Ja, men jag håller med till 100. Jag tyckte det var så himla bra att du tog upp det, men alltså, om fastnat den i fiskar, utan bit inte fisken. Ja, men gå över den en gång och sen låt det vara och så låt den vila och så kommer man tillbaka sen senare. För står man och dunkar på fisken, då dunkar man gärna ner den och trycker man ner fisken och då blir den ännu mindre bitvillig. Så liksom, gå över poolen, ta några steg efter varje kast och sen kom tillbaka sen efteråt liksom. Stå och trycka och kasta liksom nonstop på fisken, det gör den inte mer bitvillig. Nej, men det är bra. Och samtidigt också där, en grej som också kan vara nyckeln, det är att byta fluga lite grann när man känner att det går troll i det. Då är det bra med ett flugbyte och testa något helt annat. Då. Så att olika flugor, olika djup då. Kanske sätta på något lite mer sjunkande om det går lite mer vatten. Och det är lite tryck i älven då. Så att, nej,
Det är nog, tycker jag, fått med rätt mycket där. Ja, tycker jag. Efter en fantastisk dag. Kanske blir det kväll också. Ja, men vi får satsa på kvällsfisket. Ja, ja. Det brukar vara bra. Nu har det varit en bra dag idag då, men är det lite trögt i älven? Det är väldigt signifikant för att vissa dagar, så då går det troll i det. Då tar sig nästan inte en fisk. Mm. Då har man chansen på kvällen. Då är det den här sista timman innan mörkret lägger sig som man har chansen. Och det, men det är lite speciellt. Så att vissa dagar det kan vara jättefina förhållanden, men de biter inte. Och sen dagen efter så kan det tas flera fiskar av, fast att det är samma förhållanden. Så det är ganska speciellt. Laxfiske, nötskal. Ja, men just örekille är väldigt så. Alltså man märker det mer och mer, framförallt när man bor här då, liksom, och är vid älven ofta. Det är vissa dagar och vissa stunder, det är helt omöjligt, fast att du vet att det är så mycket fisk här. Alltså. Mm. Så det är mycket som ska stämma helt enkelt. Ja, kul. Fan vad gött du har haft. Ja, fin dag. Ja. Nu har vi lite kvällning och kanske blir lite grillning sen också. Så vi får få med det. Men beskrivning till, eller länka till campingen och till lägenheten finner ni i beskrivningen här i klippet. Längst ner. Och hur är det? Du är rätt fullbokad nu i september, men du, vardagarna har du lite ledigt. Ja, men vardagar, och det är ett bra tips alltså. Mm. Dels för att få boende, men också för att ha lite mer plats i älven. Så en vardag i september, det är en bra tid att fiska örekil alltså. Absolut. Kan man ta ledigt så ta ledigt. Ja, och nu är det som sagt, det är inte alla år det är så här. Vi har ju haft några tuffa år med lågt vatten och så det gäller nog att passa på. Jag vet inte hur nästa sommar blir. Nej, så är det. Gott. Ja, men då kör vi lite till då. Absolut. Och tack så mycket för ni som har kikat. Ja. Tack ska ni ha. Tack. Underbart. Ja. You hunt as well, Leif. No, no, no. You never know, maybe he shoots, but yeah.